Jag heter Ratou Safar Ahmed och jag är multidisciplinär konstnär och kulturarbetare. Jag har jobbat på olika institutioner och organisationer med migrationsfrågor, samhällsfrågor och feminism. Just nu studerar jag scenkonstproducent på Stockholm konstnärliga högskola i Stockholm. När jag kom till Sverige hade jag stor ambitiös att lyfta fram frågor som jag kunde alls lyfta fram i mitt hemland. Och sen direkt när jag kom till Sverige blev jag intresserad av migrationsfrågor. För att genom min erfarenhet träffade jag andra flyktingar som är nya i Sverige. Då började jag vara aktivist i mitt arbete. Maher Turki, grundarna till organisationen Not to Crimes. Utbildad företagare, aktivist, humanist. Ja, det är inte så att man väljer det, man blir det med tiden. När man går in för att göra någonting och så inser man att man behöver göra allt annat omkring för att det ska bli bra resultat. Började med att inspirera ungdomar som var vilsna, som jag var när jag var liten. Valde en fällbana. Och när jag tog mig ur så ville jag hjälpa dem. Då vill jag ändå kunna hjälpa alla. Det är inte så att jag vill bara hjälpa en individ eller en målgrupp. Jag vill kunna finnas där för alla som jag hade velat ha det. Jag tror på grund av min bakgrund, jag kommer från ett land där vi har inga demokrati. Och i Sverige finns det demokrati. Jag kan prata om det här. Jag kan sitta och prata om det, att liksom vad jag tänker. I mitt hemland man får inte, du kan gå till fängelse. Det jag tycker är väldigt värdefulla i Sverige och det är min motivation att jobba med, eller fortsätta prata och fortsätta orka på grund av att vi har något väldigt värdefulla i Sverige. Man måste ha ett mål. Man måste ha ett syfte. Ditt varför är det enda du behöver. Du kan vara från vilket land som helst, men har du ett syfte, har du en vision och passion till det du gör så finns ingen som kan stoppa det. Så när jag pratar så pratar jag från mitt hjärta och det visar sig att det som kommer från hjärtat det är sant. Idag håller vi manifestation kring socialtjänsten omhändertagna barn och LVU. Där socialtjänsten bryter mot EU-lagen och barnkonventionen. Vi har många människor, föräldrar här som... Ibland man kan stå ibland ensam på ett torg och skriker och hasar så tänker man... Börjar jag bli knäpp eller börjar jag bli sann eller vad vill jag? Men om man påminner sig själv om syftet och målet och framtiden så för mig är det... Jag kommer alltid stå där. Jag brinner för att prata om migrationspolitik. Jag brinner för att lyfta fram året 2015. Jag tycker det är viktigt. Det var en värdefull år för flera. Men jag tror tyvärr politiker har pratat mycket negativt om det. Och medier. Och det har påverkat hela landet, hela världen. Att hur de tänker på flyktingarna.
Och budskapet var #jagär2015, att liksom lyfta fram berättelserna bakom siffrorna. Siffrorna som politiker alltid pratar väldigt negativt. Man jobbar ideell. Till exempel med #jagär2015, jag har jobbat helt ideell. Och det kan vara svårt för att överleva. Jag behöver liksom samtidigt jobba eller studera, ha andra grejer. Så att liksom hålla balansen var väldigt svårt. Jag menar, det börjar alltid med en och så blir fler. Och jag uppmanar alla att börja göra något och våga säga sanningen och även påverka samhället. Så om du vill börja, om du vill bli aktivist, det är aldrig sen. Om du tänker att något, en ämne, en budskap är relevant och viktigt, kör!